Sitter du stilla nu? Nej. Lägg av! Shit, det var bara rent tungträff. Jag är inte din kompis längre. Hej bojer och välkomna till mig, Kim Power. Och idag så spelar vi lite Overwatch tillsammans med Döved. Det gör som med Döved. Hej, det är så att vi tänkte vi skulle köra Mystery Duel en versus en. Bara du och jag, och se hur mycket vi kommer skrika på varann. Men vi lyckades inte ta den som man kan få. Kim är snygg. Oh yeah. Så man får så här lootbox, ni vet så. Men vi kör vår egen edition, så sätt igång David. Pull up! Entering game. Nu är det alla banor, alla heroes. Det är bara att vi vet inte vilken hero vi ska få, för det är Mystery Duel. Oj, Symmetra mot Symmetra. Okej, det är så att man är alltid samma sorts gubbe då, eller? Jajamän, det blir alltid rättvist. Ja, jag har typ bara kört den en gång. Nu ska vi bara klura ut vart vi är någonstans. Vi får typ träffas i mitten eller någonting. Ska vi träffas i mitten? Nej, vi får göra någonting kul i alla fall. Det ska bli roligt att spula mot dig. Roligt. Ja, roligt ska det vara. Roligt ska det bli. Nu hör jag att du sätter upp någonting här. Nej, det gjorde jag inte. Nähä. Faktiskt inte. Ja, okej. Nu hörde du sätta upp någonting. Va? Nej, det gör jag inte. Vart är det då? Ska vi mötas här då? Vad håller du på med? Jag ska spöa på det. Ah, du gjorde en sån där, du gjorde en mus där. Snabb var jag. Ja, det var du fan i mig. Ska du hoppa också? Ja. Kom så då, David. Är du hoppig? Jag är hoppig. Jag tänker inte gå in i din jävla hoppborg. Va? Varför inte då? Nej, för att du kommer mörda mig. Kommer råna mig också. Okej då. Där borta ser någon. Fult! Död. Där är du. Nu ska jag kunna döda dig! Ah! Nej, nej! Oh yeah! Hör min röst bara dog? Det bara... Varför? Jag hatar Symmetra. I shoot you in the back. Okej, oj då, hoppsan. Ingen av oss är särskilt bra Genny-spelare att tillägga. Nej, verkligen inte. Åh, jag vet inte ens. Så, och sen så kör man så här. Den där reflekterar man med just det. Jag tror jag ska gömma mig här istället. Ja, ah, är du gömmig? Ja, jag är gömmig. Du får nog hitta mig, tror jag. Ja, jag kommer. Vi kör vi hide and seek istället. Kan du komma in i min spån? Jag tror det. Nej, inte innanför murarna. Jaha, nej. Det är som vanligt. Fast jag ser ingen sån här. Jo, men du borde kunna komma in här. Men jag vågar inte. Är du här någonstans? Kim, jag ser dig! Där är du! Dum. Nej, gud vad. Oh! Nej! Oh, jag bara trillade ut! Oh, shit! Kolla! Da, ma, snabba! Ja! Varför tog du vägen? Jag vet inte. Där är du! Jag är så nervös på den. Där! Du också! Shit! Alltså! Jag kom åt dina misstag! Men vadå misstag? Du skulle inte ha den! Alltså, jag bara kom åt den med lillfingret. Hur såg hon ut egentligen? Hon ser ut som att hon skulle mörda någon. Alltså! Nej, men alltså, det kommer ju gå ut på det här att jag bara kommer rådö hela tiden. Nej då! Jo. Det är inga heroes som jag är bra på heller. Ja, jag har ju kört lite med... Jag vill in här. Alltså, Metro har ju kört in, inte jättemycket, men... Trace har jag kört lite med också. Ja, det vet jag. Hon är alltid trevlig. Det är lite mer Quake-spel med Tracer. Jaha, det är det verkligen. Var är du? Ska vi studsa? Okej, då, vi kan studsa. Ja, nu studsar vi. Jag studsar! Jag är studsig här inne. Jag ska inte skjuta på dig när du kommer. Jag ska bara vara studsig. Studsig! Aj, men... Aj, jag har fastnat i huvudet! Okej, okay, nu springer jag bort. Aj, vad fan då! Alltså... Sitter du och gör det där inne? Ja! Jag har ingen chans mot dig! Var är det någonstans? Vart är du? Nej, men du kan inte gå och hoppa hur som helst. Jag gillar inte studstornet. Vad gjorde jag nu? Jag vet inte. Jag har inte koll på alla knappar. Där har du ju! Men alltså, jag har så lite liv.
Yes! Eller jag hade det, jo. Får man mer? Nej, jag tror inte det. Men sluta med det där då! Men alltså, jag kommer ju bara förlora hela tiden! Förlåt mig! Men då förlåt, du ska ju döda mig! Yes, jag kan inte träffa. Ja, men nu kanske jag har en chans. Ja, det här sen, är så jävla svårt när båda uppe i luften. Det går inte att träffa varandra. Ja. Vi kan göra ett eget spel av det här. Jaha. Vi kan göra så att vi möts vid studsen. Och så försöker vi ta... Alltså vi får inte flyga ut, vi får bara studsa och försöka ta ihjäl varandra. Ja, det kan vi göra. Vi träffar oss i studsen. Det kommer bara åt helvete det här. Nu är vi studsen. Nu är vi studsen. Är du beredd? Okej. Nu! Oh shit, oh shit. Det blev inte så bra det där med att inte flyga. Nej, ja. Nu är jag så igen. Lite liv nu. Nu är in i studsen igen. Ja, jag är i studsen. Ah! Fan också! Nice. Ja, det där var svårt. Move back. Ja, nu ska vi se då. Nej, men vad är det här? And widow! Oj, det här kommer vara läskigt. Okej. Okay. Hörde du min fjärt? Japp. Yep. Den var jätteverklig. Den kom från hennes stjärt. Jaha, vad det är. Okej, okay, men ja. Det kan jag aldrig gissa att. Jag bara så du vet så att... Nu blir det spännande att se. Ja. Jag ska ut på gatan, Kim! Jag tänkte det kunde gått. Vad sa du skulle göra? Jag ska ut på gatan. Jaså? Och träffa bilar. Jaha. Nej, det ska du inte göra. Du bara ljuger! Däremot ska jag panga dig! Sluti! I ditt anlete. Vad är du? Jag tyckte jag hörde dig. L'amour! Jag hörde också. Nej, jag tror jag inte på. Jag är så koncentrerad, du ska ju dö. Ja, du ska dö. Kan vi få vår ult start eller så vi kan se varandra? Jesus! Sitter du stilla nu? Nej. Nej! Alltså, lägg av! Shit, det var bara ren turträff. Jag är inte din kompis längre. Träffade jag första gången förresten? Nej, det gjorde du inte. Så det var en perfekt headshot? Ja, det måste det varit. Jävlar! Jag stressshotade gjorde jag. Och inte ens en headshot alltså. Oh. Men det är så pinsamt för då bevisar man ju bara hur dålig jag är på Overwatch. Och om det där blir play of the game. Ja, men det tror jag verkligen att det blir. Perfekt headshot. Huvudkött. Huvudkött? Ja. Äckligt. Här kommer Genji! Vadå Genji? Nej, här kommer Senjata! Båda är typ robotar. Åh, oh, du var nära där! Ja, laddar upp din lilla tjuring. Nu hör jag att du studsar här. Åh oh, nice, jag fick träffa i alla fall. Alltså du är... Du jag har fullt mig liv, du har ju träffat mig asmycket. Nej, det har jag väl ändå inte. Nej! Jag vet vart du är. Gör inte allt det. Nej, lägg av. Livet är inte... Livet är inte orättvist skulle jag säga. Men ditt lilla busekopp. Nej, men dö då! Dö själv! Men jag bestämmer! Oh! Men alltså! Alltså jag var så svettig! Ett liv, eller hur? Ja, jag hade jättelitet liv. Alltså... Oh. Ja, oh, alltså det här är ju världens sämsta video. Jag hatar det. Nej! Mm. Titta där du! Det var hissen. I studset. Helt fett värt, säger jag bara. Men vad är det här? Det är ju inte ens... Det är den sämsta play of the game. Jag bara, hopp! Vad fan! Men det måste ha varit att den tog mest skada eller någonting. Ja. Ja, nej men det, du bara kastar rakt i facet på mig. Stackars älskling! Rakt i facet på mig, ja men jag vet ju i alla fall att jag kan någonting med Farah. Det är ju, jag kan ju trösta mig med någonting. Så och att, ingen låda fick du heller? Nej, för att vi, det är ju du och jag som kör det. Ja, precis. Våra lite speciella, men vi fick ju 20% bonus för att vi är en grupp i alla fall. Ja, just det. What about that? Ja. Du har ingen låda öppna, nej. Nej, jag har inte det. Nej, vad synd. Hoppar du. Men då hoppar man väl ur från det här då? Ja, ska jag fixa det? Jag hoppar ur för att jag vill inte vara din kompis längre. Men...
Ja, ja. Tack så mycket för att ni kollade på det här. Om ni vill se mer när vi hittar på sån här bus. För det här förslaget med att köra en versus en, det tog jag faktiskt från er tittare. Okay. Från en video som hette Hide and Seek. Det är min första Hide and Seek-video. Så då frågade jag vad ni ville se. Och då sa ni, en versus en, var det något som sa. Mm. Med UFO. Så då körde vi helt enkelt. Men ja, tack David för att du ville mörda mig på gång, på gång. Du får gång, ta revansch någon gång. Det är inte värt det. Oh ja, tack för att ni kollade i alla fall. Hejdå! Stay strong and power, hejdå! Sitter du stilla nu? Nej. Nej! Alltså, lägg av! Shit, det var bara rent tungt. Jag är inte din kompis längre. Hej på er och välkomna till mig, Kim Power. Och idag så spelar vi lite Overwatch tillsammans med Dövöd. Det gör som med Dövöd. Hej, det är så att vi tänkte vi skulle köra Mystery Duel en versus en. Bara du och jag, och se hur mycket vi kommer skrika på varann. Men vi lyckades inte ta den som man kan få. Kim är snygg. Oh yeah. Så man får så här lootbox, ni vet så. Men vi kör vår egen edition, så sätt igång David. Pull up! Entering game. Nu är det alla barn. Är du här någonstans? Kim, jag ser dig! Där är du! Dum är dum! Nej, gud vad... Oh! Nej, nej! Åh, jag bara trillade ut! Oh shit! Kolla! Da, ma, snabba! Ja! Varför tog du vägen? Jag vet inte. Där är du! Jag är så nervös på den. Där! Du också! Nej! Shit! Alltså! Jag kom åt dina misstag! Men vadå misstag? Du skulle inte ha det! Alltså, jag bara kom åt det med lillfingret! Hur såg hon ut egentligen? Hon ser ut som att hon skulle mörda någon. Nej! Oh yeah! Hör min röst bara dog! Bara, yeah! Varför? Jag hatar Symmetra! I shoot you in the back! Okay. Oh! Oj, då hoppsan! Ingen av oss är särskilt bra Genny-spelare att tillägga. Nej, verkligen inte! Åh, jag vet inte ens. Så, och sen så kör man så här. Den där reflekterar man med, just det. Mm. Jag tror jag ska gömma mig här istället. Ja, är du gömmig? Ja, jag är gömmig. Du får nog hitta mig, tror jag. Ja, jag kommer. Vi kör vi hide and seek istället. Kan du komma in i min spån? Jag tror det. Nej, inte innanför murarna. Jaha, nej. Det är som vanligt. Fast jag ser ingen sån här. Jo, men du borde kunna komma in här. Men jag vågar inte. Vi mötas här då. Vad håller du på med? Jag ska spöa på det. Ah, du gjorde en sån där, du gjorde en mus här. Snabb var jag. Ja, det var du fan i mig. Ska du hoppa också? Ja. Kom och ta mig då, David. Är du hoppig? Jag är hoppig. Jag tänker inte gå in i din jävla hoppborg. Va? Varför inte då? Nej, för att du kommer mörda mig. Du kommer råna mig också. Okej då. Där borta ser jag något. Fult! Död. Där är du. Nu ska jag komma och döda dig. Honor, alla heroes. Det är bara att vi vet inte vilken hero vi ska få. För det är Mystery Duel. Oj, oj, oj. Symmetra. Oj, Symmetra mot Symmetra. Okej, det är så att man är alltid samma sorts gubbe då, eller? Jajamän, det blir alltid rättvist. Ja, jag har typ bara kört den en gång. Ska bara klura ut vart vi är någonstans. Vart vi, ja, vi får typ träffas i mitten eller någonting. Ska vi träffas i mitten? Nej, vi får göra någonting kul i alla fall. Det ska bli roligt att spula mot dig. Roligt. Ja, roligt ska det vara. Roligt ska det bli. Nu hör jag att du sätter upp någonting här. Nej, det gjorde jag inte. Nähä. Faktiskt inte. Ja, okej. Nu har du sett upp någonting. Va? Nej, det gör jag inte. Där är det då!